Hej! Hej! Hej Ram! Kul att träffa dig. Detsamma. Den här videon är till för Forum Pensionärsorganisationer. Mm. Jag vet att de jättegärna vill träffa dig och de är nyfikna på vem du är. Så därför tänkte jag bara fråga, vem är Ram? Ravn är 31. Jag har en ganska lång politisk bakgrund i Kungsbacka. Jag har varit viceordförande i tekniska nämnden nu senast innan detta och förra mandatperioden var jag viceordförande i service. Sitter också i kommunfullmäktige och kommunstyrelsen. Och har jobbat i en mängd val och i kommunen jag älskar väldigt, väldigt länge. Och nu har du sedan 2 månader ungefär varit ordförande då för nämnden för vård och omsorg. Mm. Vad kände du inför detta uppdrag? Ja, stor glädje. Alltså, jag älskar att arbeta politiskt. Jag älskar att arbeta med människor. Jag älskar att göra vår kommun bättre. Och när den här möjligheten då kom så kunde jag inte vänta. Och det har mycket att göra att min målsättning är ju alltid att förbättra kommunen inför framtiden. Att stärka upp inför framtiden. Och att hela tiden arbeta i en föränderlig värld. Mm. Att alltid vara på språng. Och vilka frågor driver dig starkast nu då? Man kan ju ta det på 2 sätt. Man kan ju ta det dels då utifrån kommunens vision. Att i Kungsbacka lever man det goda livet. Och det goda livet ska man leva från att man föds. Tills att man är omhändertagen i vård- och omsorgsboendena. Mm. Eller i hemsjukvården eller hemtjänsten. Kvalitet. Det är jätteviktigt för mig. Jag är så glad att vi har gått från att styra bara på pris i det offentliga till att styra på kvalitet. Och det är en process jag vill verkligen fortsätta arbeta med och utveckla. Varje generation av människor som kommer in inom hemtjänst eller vård och omsorg kommer inte att vara den tidigare generationen lik. Vi måste därmed också förändra hur vi arbetar med alla nya människor som kommer in och se att folk är unika och har unika behov. Ibland går det bra med allmänna lösningar, ibland är det specifika. Och där har jag fullständigt förtroende för förvaltningen och de andra politikerna jag arbetar med att vi vill åt det här hållet. Och jag ser verkligen fram emot att göra detta. Men Ravn, inte politiskt, vem är han privat? privat bor jag i Kullavik i ett attefallshus på familjens tomt. Familjen har bott där, eller haft huset, sedan 40-talet. Okay. Så jag är 3rd generationen där ute. Jag studerar just nu en master i Europastudier. Jag har tidigare studerat medie- och kommunikation och statsvetenskap. Jag jobbar restaurang. I vanliga fall, inte under pandemin nu. Nej. Min mor är i en riskgrupp, okay. Så jag har varit hemma. Mm. Men annars så arbetar jag på Kosa här i Kungsbacka. Oh. Som jobbar med då halländska produkter och det nordiska köket. Så det är någonting jag brinner väldigt mycket för det också. Mm. Att kunna arbeta med det närproducerade maten som finns i ens område och de mattraditionerna som finns här. Så vin är jag ganska intresserad av. Mm. Franskt eller italienskt? Jag var restaurangchef på en spansk vinbar under en period inne i Göteborg som heter Juan Font. Så jag blev väldigt bra på de spanska. Men annars är det franska viner. Franska viner. Definitivt. Io prefresco il italiani. Ah. Mm. Kul att lära känna dig. Detsamma. Vi hoppas att du inom en snar framtid får träffa våra kära vänner inom Forum Pensionärsorganisationer. Absolut, måste bara göra det säkert. Nu kommer nästa möte att bli inställt i november, men inom kort så vill vi jättegärna att du ska få träffa dem. Det ser jag verkligen fram emot. Kul. Tack. Tack så jättemycket. Tack.